Bra Filip, grattis! Tack Odin. Lina, snacka med Odin istället. Jag tror han kan det om sig ganska bra. Oj, är du lite rädd på Odin kanske? Okej, Troy, vad tyst. Hon ska prata med Odin nu. Jag har snackat med Odin, Lina. Tjena, hur mår du? Så, Odin pratar med dig, Lina. Hur mår du? Hur mår du? Lina, Odin pratar med dig. Hur mår du? Vilken jävlig barn. Kan de kicka den där äckliga Tommy som man får späcka dem hela tiden? Ja. Nej. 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 Fantastisk god! Ja, Bram. Utom att han spridde 16 minuter. Nej, det gjorde han. Japp. Vad är det? Vilken brud ändå? En brud på en hel fält. Ja, försökte jag få honom med den? Nej, det gjorde han. Ja, sådär. Lyssnar. Några stycken. Oj, någonting hände. Va? Men vi var över. Vi var över en femtio. Va? Oj, vi var kanske 300 på hela kvällen. Inte där jag. Men vi hade inte någon. Eller vi kommer ta lite på det vid studenten i så fall. Och jag kommer att klassisk klappkö. Jag tar tillbaka, han har mig. Det kör till. Jag kommer att klassisk klappkö. Säg inte att du blir klassisk blatt. Nej, klassens glattköp. Yes! Det är bra. Det är lilla fegis. Prata igen, Lina. Vad? Va? Han som du... Troy! Oden! Nej! Jag är fan här! där Mina, han heter Troy! Han heter Oden! Hur går det? Oden! Oden, heter du Gabriel eller Oden? Vad sa du? Heter du Gabriel eller Oden? Oden heter jag, för fan. Är det inaveln eller Oden? Sorry. Va? Sorry Oden, min broder. Nej, det gör jag inget. Tack. För jag är helt cool! Agga! Okej, vi pickar den sista laget. Den svåra menar du? Japp. Ja, det är du. Vad fan, inne är du uppe nu?
Vem är det som ringer orden? Vi vet! Men vad fan Angelica? Fuck you! Du ser din lilla sjuk! Vad sa du? Jag tar ett snack med Angelica. Ja, gör du det. Jag vill att jag avrättar den. Sluta dig in i djupen för fan, för jag vill inte snacka med henne för fan. Helt rätt, Olen. Angelica! Nej! Han har 10 HP. Angelica! Har du varit taskig mot Olen? Vem var taskig mot Olen? Angelica! Han kanske har känslor igen. Filip, lägg på! Filip, lägg på bara! Lägg på! Lägg på nu för fan! En paus. Jag har tagit en paus 5 gånger nu på 3 dagar. Filip, lägg på nu! Filip, lägg på! Spela med oss istället! Styr inte henne! Styr inte Angelica! Spela med oss istället! Ja, och nu tycker... Vi lämnar den här gruppen annars, okej? Okay? Jo, det gör du. Oh, det är min fucking broder, ja. Ett sätt att lyssna på min bror, för fan! Nej! Ej, lyssna på min coola broder, ej! Men, alltså, fuck you Angelica, jag vill inte prata med dig nu för fan. Helt rätt. Angelica, stick åt helvete. Det ser någon annan, se ballen. Okej, förlåt. Jag trodde det var Filip först. Filip, jag lyckas, Filip, jag lyckas. Jarå. Oden, can you hear me, SOS? Ja, jag kan höra, ja, jag kan höra. Visst. Och A-Eng. Hej. Har du det, Oden? Vad är det? Vad vill du? Titta, jag behöver hjälp. Alltså jag försöker heala någonstans. Okej, vem bryr sig inte? Vem fan bryr sig? För NN som det heter. F.U. Det är så dåligt. På Fortnite. Filip, kom med. Men, varför är det inte reloadat? Vet jag så? Angelica är så dålig på Fortnite. Ja, det är hon. Hon suger. Men lägg av, jag upptar det för fan! Vilken är det som ringer? Angelica, som vanligt, hon vill störa mig! Ja, men hon vill väl bli ihop igen? Svara Oden, Oden! Oden, svara och säg fuck you så länder, okej? Okay? Nej, Oden, svara och så ber henne dra åt helvete! Alltså! Vem ska jag inte säga det? Va? Vad säger det till henne? Jag tycker ja, det. Ja, gör det. Hon förtjänar inte det. Ja, men kom igen! Hon ser att hon vill spela Fortnite med mig nu. Benet drar åt helvete. Jag spelar med mina vänner. Jag spelar ju med för fan med en. Jag vill inte spela med henne nu. För jag upptår det nu. Alltså, vad heter det? Fuck you! Broden! Tack, mina lokala bröder! Så var jag ordet. Ja, det är ni man. Oden, benet är åt helvete. Oden,
Ja. Vi fick en iPad i skolan. Så satt och kollade så mycket på dina videor så de tog min iPad upp i skolan. Ja. Det är inte bra. Ja, och jag kan fortfarande kolla på Netflix. Okej, okay. Ja, nu fattar jag. Can you hear me SOS? Ja, bra. Tror jag. Men lägg av Angelica, jag är upptagen. Till och med det jag skjuter på. Kan ni se vem som är uppe och nere? Här är Troy. Oh shit, jag trodde det var någon annan. Men hon är också en annan. Pinsam grabb och hoppa ner när jag kom. Kolla dig dess vad han hade bakom. Shit in! Fy fan vad dött! Hemma jag mår lite bättre nu! Jep! Ja, för nu kan jag ändra vilket skin du vill! Jep, och det är fan nöjd av! Äntligen är jag fan fri från henne nu! Tatt över henne så är jag fan nöjd! Jep! Men jag hatar Angelica nu för hon sidde banne. För jag är så jävla dålig på Fortnite. Kom igen, Noden! Men vi är ju för fan i samma lag. Ja, men jag vet vad han går för. Ja, det är sant. Jag går bara för Nokia. Ja, men Filip, så du brukar Angelica på Instagram. Ja, vad det kan jag göra. Ja, och det är också två, eller? Oj. Något är fel på mitt internet, ja. Som alltid. Ja, men vänner sa att det var inte jag som löpte det här partiet, det var något fel på mitt internet. Ja, fan jävla internet. Men jävla internet har råd att svara fel, för fan, oh fuck you! Ja, jag tänkte att du suger på farnen som, fan, så lägg av och in oss. Vi får upptagna, köpa en kinsa. En sak har gett att skaffa ett liv. Ja, exakt. Ligg inte runt med olika killar liksom. Ja, Angelica ensam skaffar ett liv. Och jag bara med någon annan, för fan. Vem är det som är där uppe? Det är jag. Hej, Filip! Hej! Kom in, Oden, du tar mig. Så kommer Troy medverkas. Exakt. Lätt i ordet mitt. Ja, jag lovar. Ja. Nej, döda Norden, det är där rike. Can you hear me? Jag tar den bästa först då. Okej, jag tar mig först. Yeah! Känn på den, du! Låta döda dig. Han har... Om man dödar dig har han aldrig lobben igen. Kom igen, Oden! Så var jag. Oden!